Så, jätteintressant, bilder på plan. Men det här är en video som visar när vi flög över Kebnekaise. Watch it. Själva flygplanet då. Det är ett multi-engine piston aircraft, Diamond DA-42. De har en marschfart på 250 km i timmen och räckvidd på 170 mil. Så vi fick alltså ta ett flygplan värt ungefär $600,000 och leka med för en dag. Det är då det händer. Vi börjar se snö under oss. Andreas ropar in vår position till flygtornet. Vi får rapporten tillbaka. Vi är ensamma i hela luftrummet. Jag kommer bli helt allergisk om jag kollar på filmen och så märker jag att vi snackar skit liksom. Ja, men... Det är det där approach Kebnekaise liksom. Det står en om hur flög det Kebnekaise? Jag kan inte göra det. Jag ska skärpa mig.